OS- och Paralympics-hjältarna Sandra Näslen och Kristina Ulander hyllades under nationaldagen. Bland annat bytte Latbergsbacken namn till Sandrabacken. Det börjar som sagt nere på tuvan ifrån med fotboll på den lilla, och sen på den lilla rinken med träsarg på elvägen. Där börjar hockeymässigt. Hockeyn är en idrott som har tagit mig världen över. Över 200 landskamper, VM-turneringar, två OS-turneringar och tyvärr alldeles för många SM-silver. Men det var i alla fall i Latbergshallen det började på riktigt. Kramforsalliansen. Det var nog ingen som visste där vad den föreningen skulle betyda för mig. Främst som hockeyspelare, men också alla härliga år på Kramfors IP som fotbollsspelare. Jag vill passa på här idag och tacka alla som jobbade och var runt Kramfors Team 90. Alla grabbarna i laget, alla ledarna. Sen framförallt så vill jag hylla vaktmästarna på Latbergshallen. Kjell, Peter, Bengt, du med oss uppe i himlen. Upp hos er, där var jag alltid välkommen. Och det var alltid tryggt att komma dit till mitt andra hem. Föreningslivet bygger också på mycket duktiga ledare. Ett bra ledarskap. Och det är också någonting jag har fått med mig här från min tid i Kramfors. Ett fantastiskt ledarskap från mina första tränare, Thomas och Åke. Det var tydligt, det var rakt, det var rättvist. Det var kravställande, men det var alltid med värme och omtanke. Jag var ju ensam tjej i mitt hockeylag, men de såg alltid till att jag hade det bra. Och att jag var ju där av precis samma anledning som grabbarna i laget, för att jag älskade att spela ishockey. Det var helt naturligt för mig och det var helt normalt för grabbarna. Och det är nog från den tiden det jag fått med mig idag att det är ingen skillnad om man är man eller kvinna. För cirka ett år sedan så blev jag Sveriges första kvinnliga sportchef i SHL. Och det är samma sak där. Jag är en person som går till jobbet och brinner lika mycket för mitt jobb som mina manliga kollegor. Men jag får ibland höra att jag är kvinna. Då tänker jag spela roll. Hockeyn i detta fall, men även föreningslivet, behöver ju både män, kvinnor, barn, vuxna, unga, gamla för att fungera. Föreningslivet och samhället behöver alla. Men det vi hyllar idag är ditt arbete under Paralympic och din silvermedalj. Väldigt starkt gjort och vi känner från Kramfors kommun att vi vill hylla dig och uppmärksamma dig. Du är en god ambassadör för Kramfors kommun och tycker jag är en bra förebild för unga människor och helst de som faktiskt kan ha hinder i livet. Det tycker jag vi alla ska ge Kristina en applåd för. Hon är en förebild. Tack så jättemycket. Det är en stor ära att vara här och bli firad av er alla. Det ligger ett kuvert här i påsen som ger dig lite boost i din andra syssla. Alltså den är från bilklubben och från oss i Kramfors kommun. Men det ligger lite extra här nere i påsen. Då har jag inte fler händer än två, så nu lämnar jag över den först. Tusen tack! Och en blomster, ett guldlott blomsterarrangemang. Tack så jättemycket! Ja, Maria Berglund heter jag, är ordförande i Kramfors Alpina. Och vi har ju äran att få ha Sandra i våran klubb. Världens bästa Sandra, som vi brukar säga. Och det tror jag vi alla kan hålla med om efter den här säsongen. Nu ska vi ta chansen och lämna över presenten från Kramfors kommun och Alpina. Om du håller i mikrofon så ska jag försöka göra det. Ja, grattis! Vi byter nu namn på våran Latbergsbacke till Sandrabacken. Och grattis!
Det var lite blökigt att ha allt i handen samtidigt, men jag tänker lämna över blommor också. Och stort, stort tack. Och en påse där till dig också.